dagens avsnitt så ska jag prata om min nya ryggsäck. Min Lowpro Whistler 350. Välkomna till gofifoto.se och ett nytt avsnitt. Och jag hinner hoppas jag spelar in det här ute i skogen här nu innan det börjar regna för mycket. Det kom precis några droppar och det fortsatt så att det duggar lite nät. Men jag hoppas kunna hinna med det här och visa vad jag tycker, tänker och känner efter att nu har jobbat med min Lowpro Whistler ryggsäck här ett eller några dagar. Det här är som sagt en Lowpro och den heter Lowpro BP350AW. Det är så skönt med alla de här superkomplicerade beteckningarna på allting. Men Lowpro är då märket, ett välkänt kameraväskmärke får man väl säga. Och BP står för backpack, det är en ryggsäck. 350 antar jag volymen, jag vet inte om det är 35 liter eller om det är 350 eller något annat. AW står för all weather. Den här ska nämligen hantera det mesta i form av väder. Det är så att om några dagar här så åker jag upp till Sälen tillsammans med Niklas Hysén. Så jag tyckte att då måste investera i någonting som går att bära. En ryggsäck som är bekväm att bära ska jag säga. Och som kan ta all min utrustning. Och som kan ta kameror, stativ, drönare, mikrofoner, rubbet. Så att jag ganska ohämmat kan röra mig runt ute i fjällen. Och nu har jag jobbat med den här. Använt den här några dagar. Burit den. Den är tung. Jag har testat den. Och jag känner att jag nu är redo faktiskt att ge mig en sån här first impression. Eller första intryck av vad jag egentligen tycker om den här väskan. Till att börja med ska jag säga att den är ju väldigt, väldigt robust. Alltså det här materialet här är ju otroligt liksom slitstarkt. Jag tror det är, den här är en väska som, om den inte blir stulen eller någonting helt fantastiskt märkligt inträffar med den, så den här kommer jag ha lätt i 10 års tid. Och jag kommer kunna använda den väldigt frekvent. Det finns en hel del, ska jag säga, kopplingar och det finns massa såna här fästpunkter i den här väskan som gör att du kan hänga på i princip vad som helst. Det enda man måste tänka på såklart är ju att den ska inte välta hur som helst. Nej, men det enda man ska tänka på är såklart att allt man slänger på sin väska väger. Så när jag gick hit här så har jag 2 stativ. Jag filmar med den kameran, jag filmar med den kameran. Jag har 2 stativ, 2 kameror, 2 objektiv. Jag har drönare, jag har rubbet. Och då väger den en hel del. Jag har i och för sig inga super, eller ett av mina stativ är inte superlätt. Det finns en hel del liksom, sådana här straps och man kan spänna in det på alla möjliga olika sätt och vis just för att den ska bli bekväm. Och det kan vi liksom direkt så här jobba med igenom här nu, och det är ju att den är sjukt bekväm att även att bära så här när det är jobbigt och när det är tungt. Bra axelremmar, ordentlig värdering, ett bröstspänne här som man kan spänna över bröstet. Bra midjespännen, ordentliga grejer. Och ja, som ni ser, jag ska ju öppna det här senare såklart. Här på insidan eller vid ryggen så är det själva förvaringen för kamerorna, objektiven, kamerautrustningen. På framsidan här, man knäpper loss de här orangea spännena som man faktiskt kan plocka av. Det finns en enkel liten hake här bara man kan lossa. Så kan man plocka av dem. Framsidan, eller man ska säga baksidan, beroende på hur man ser det. Här finns det ett litet fack. Kanske traditionellt sett för lite kläder, extra tröjor och liknande. Nu har jag min lilla gimbal och GorillaPod nedpackat där. Här finns en liten nätficka här för batterier i mitt fall. Och den här också ska jag säga, innerdelen här av den här fickan är helt vattentät. Så att det du förvarar i den här yttersta fickan här har vi då lite mindre skydd mot vädrets makter. I ovansidan här sen så finns det också ett litet fack. Idag har jag extra propellrar till min drönare. Och här kommer jag troligtvis att stoppa ner lite, ja, kan också ha lite kläder och annat där kanske. Här finns också då regnskydd. Även om väskan är regn, så att säga, skyddad och vädertätad, så är det så att det regnar på riktigt, riktigt bra. Så finns det en påse här, man kan bara trä över hela väskan. Och då blir den, antar jag, mer eller mindre helt vattentät. Säkerligen inte 100%, men dock.
Jag tror man överlever, det mesta överlever. Här i sidan sen så finns det på båda sidorna spännen för att hantera stativ. Nu har jag använt båda stativen så att de inte är på plats för tillfället då. Stativen går här vid sidan. Kan se här har man också möjlighet att fästa vandringsstavar eller liknande. Det finns några öglor här i botten också. Och självklart kan man använda det här till precis vad man vill. Men jag tänker mig att vandringsstavar är nog en bra alternativ där. Det finns också en liten ficka här på sidan om man skulle behöva använda den till någonting. Vet jag inte exakt vad det skulle kunna vara. Och sen är det likadant på andra sidan. Bortsett från att det är ingen ficka. Också spänner för stativ. Och stativen fungerar alldeles utmärkt. Inga konstigheter att liksom fästa sitt stativ på sidorna här. Kräver lite vana så att man gör det liksom på rätt sätt kan man väl säga. Sen då, kanske det viktigaste. Här på undersidan, eller på baksidan, innersidan, så är då själva kamerautrymmet eller utrustningsutrymmet. Och bra sätt här också, jag har sett många videoklipp på YouTube där folk visar den här väskan och vad de tycker om den och så vidare. Och de har alltid lite problem med att remmarna är i vägen för det här locket. När man lägger den ner på, och det här är ju tanken också ska jag säga, att den är ju då så att säga skyddad här, den har ordentligt bra material här så man kan lägga den ner så här. Vilket gör att när jag ska komma åt min utrustning så är den här sidan uppåt, den blir inte kladdig. Lägger man den ner så här så är det klart att då blir ju så att säga insidan smutsig. Men för att lättare komma åt utrymmet här så vik ner, alltså man kan rotera de här remmarna lite grann. Så de bara precis försvinner ner så får man en 100% perfekt så att säga tillgång till hela det här utrymmet, vilket är suveränt bra. Sen då, så är det egentligen bara att dra upp dragkedjan. Så, väldigt robust dragkedja. Och hela det här liksom underredet här är ju fruktansvärt robust också. Riktigt tjockt. Det är liksom, den här skrynklar inte sig kan man väl säga. Man lyfter upp den och den faller lite mjukt där. Här finns det till och med två stycken utrymmen. Ett är ett väldigt tunt utrymme för, jag vet inte vad, kanske putsdukar eller någonting. Sen finns det lite utrymme här för minneskort. Sen har vi då själva utrymmet för all utrustning då. Och här kan man ju såklart, här är det helt beroende på vad du har för utrustning, hur du liksom möblerar det här utrymmet. Jag tycker alltid det är lite lurigt faktiskt. För det finns så mycket möjligheter och man vet knappt hur man ska prioritera. Nu har jag plockat ur mina kameror såklart. Men det jag har här är att i den övre delen här så har min X-T2 lätt och nimt tillgänglig. Det är nämligen så att om man drar upp den här bara till hälften. Så kan man då enkelt så att säga komma åt den övre delen här av utrymmet. Så. Om man känner att man inte vill öppna hela. Så den X-T2 har jag här. Filter, ett ND-filter, ett poolfilter har ju den här lilla väskan som är där. Sen i mittenfacket har jag min kontroller till Mavic Prone. Putsduk såklart, fruktansvärt bra att ha med sig. Och sen här har jag min Mavic. Den får plats helt perfekt där faktiskt i ett av de här facken. Så den känns oerhört bra. Och just det här liksom, att ha med sig allting som man kan tänkas behöva. Man ska ju såklart inte bära på någonting som är onödigt för allting väger ju. Men om jag går ut så här ska fotografera lite grann. Ja, men det är klart att jag vill ha med mig min Mavic om det är så att jag känner för att filma lite grann också eller fota från höjden så att säga. Sen bara två batterier till min drönare där. Och sen i det här lilla extra, eller i det här facket här så har jag lite mikrofoner och sånt där som jag använder nu då till exempel när jag spelar in videoklipp för gurfifoto.se och min trådlösa såklart. Också väldigt bra att ha med sig. Och jag ska säga det också, hela det här innanmätet. Här finns lite små fästpunkter här som man kan ta eller som man kan knäppa loss. Och hela innanmätet kan man då plocka ur om det är så att jag vill använda den här inte för att frakta fotoutrustning utan för att frakta kläder eller vad jag nu än kan tänkas använda den här ryggsäcken till. Sen finns det ett litet skydd till här som jag just nu har plockat bort för jag känner inte att jag kommer använda det. Mer som en, ska jag säga, ett andra lager kanske som då går in här och täcker upp utrustningen
ytterligare ett snäpp då. Men här har man faktiskt tänkt på Lowepro lite grann, att det är nog inte alla som vill använda den. Så har man gjort en sån här liten, där finns det en mjuk kardborredel då, som fäster i en sträv lite längre ner där. Så man kan bara trycka ner den här, lite halvbökigt är det, men med lite, om man gör det här några gånger så mjukas väl de här delarna upp lite grann. Så, sådär, perfekt blir den undanplockad. Så det var egentligen liksom designen på den här ryggsäcken. Nackdelarna då? Jag ska säga så här, jag är ju överväldigande suveränt nöjd med den här ryggsäcken. Jag tror detta är en av de absolut bästa ryggsäckarna som finns på marknaden idag. Om man vill ut och vandra. Lite mer sådär äventyrlig. Och den kommer i två storlekar. Det här är den 350-modellen. Så finns det en 450-modell också. Som börjar något större. Men jag har ganska liten utrustning med Fuji och liksom små objektiv och så vidare. Så jag behöver inte den gigantiska ryggsäcken. Så att jag är ju supernöjd med den. Den är jättebekväm. Och nu har jag såklart inte använt den mer än i några dagar. Så den har inte fått slitas speciellt mycket. Men jag misstänker att den här ryggsäcken är extremt hållbar. Den är dyr. 3000 spänn betalar jag för den här rackan. Men jag tror som sagt den kommer hålla i minst 10 års tid. Och då med liksom frekvent användande. Nackdelen här då är att den är ganska tung i sig. Det är en massiv ryggsäck. Det är ingen lätt variant som man bara liksom, ja, hanterar på ett enkelt sätt. Den är ganska tung även utan någon utrustning i den. Så att det är någonting jag har i åtanke. Sen är det faktiskt så här då, jag vet inte om jag är onormal eller om Lowepro är snett på det. Men de här spännena för midjan, de är faktiskt så att jag har den här på absolut minimum. Alltså jag har den så inspänd som det bara går. Så det funkar, men det är precis på gränsen att jag kan använda midjebältet och ha nytta av den, lätyngden där. Så det är väldigt, väldigt nära. Det är nog bara liksom en centimeter på varje sida som återstår. Så att det kan vara någonting att ha i åtanke också om du är en liten människa. Som här nu till exempel så är den lite smutsig så där. Det är ju inga problem. Ha en vattenflaska, bara häll över den så kommer den att bli ren och fin igen. Så på det hela taget, hur många getingar får den här? Jag skulle säga att den här är oerhört nöjd med. Jag ger den än så länge en 5 av 5. Och jag får se. Jag återkommer efter Sälenturen. För då kommer den ju verkligen att få utstå väder, vind och säkert lite misshandel också. Så med det sagt så är jag nöjd och glad med det här. Så ses vi snart igen. Ciao!